Hej, jag kommer med en liten kort video till er, för jag fick en fråga ifrån Per Gustafsson. Inför den 8:e Lejonportalen, har du tips på hur man gör för att vara så delaktig som möjligt? Vill så gärna utvecklas och att höja mina energier. Det finns säkert jättemånga olika tekniker som man kan använda sig av. När jag gick för en av mina mediumlärare när jag gick min mediumutbildning så började vi alltid kursdagen med att sitta en timme. Första dagen trodde jag att jag skulle dåna av, för att en timme låter ju helt otroligt långt, men det är det faktiskt inte när man kommer in i rytmen. Då andades vi in ljus genom hjässan, ut genom hjärtat och fyllde vår aura med det här ljuset. Igår läste jag om en teknik som är liknande, som är just för att höja våra frekvenser och samtidigt rensa ur vårt system ifrån blockeringar, geggamoja, ja, sånt som vi inte ska ha, som vi inte får plats med när vi höjer våra frekvenser. Principen är densamma, att med andningens hjälp, att man andas in underifrån, ifrån Moder Jords kärna, andas in hennes energi och låter det landa i hjärtchakrat. Och uppifrån hjässan så andas man in centralsolens kärnpunkt, det här ljuset, genom hjässan och låter det landa i hjärtchakrat, så att de här energierna möts i hjärtchakrat. Och sen när du andas ut så släpper du taget om det du längre inte behöver. Jag provade det här igår och jag satt ungefär 10 minuter. Och i början är det ju väldigt jobbigt det här med andningsteknik, om man inte har hållit på med det. Man kan bli andfådd och känna att nej gud, det här går inte. Men de där 10 minuterna gick väldigt fort. Så, och man kommer snart in i det. Man kan få puls på slag. Känna att man tappar andan om man är ovan att andas i en rytm. Men det går snart över. Men känslan jag fick när jag gjorde det här, och jag kommer fortsätta med det, för jag tyckte det var så, jag märkte skillnad att andas uppifrån och ner och låta det mötas i hjärtat, än att bara andas uppifrån och ut. Och det är väl den teknik jag kan rekommendera som inte är krånglig på något sätt, för andas måste vi ju göra. Det enda vi behöver göra är att avsätta tid. Sitt gärna minst 10 minuter, men en halvtimme, en timme, 2 timmar, vad du känner för. Eller gör 10 minuter på morgonen, 10 minuter på kvällen. Och jag provade att både andas ut genom munnen, det här skräpet, och genom hjärtat. Och bägge utandningsteknikerna kändes lika bra. Så där kan du känna vad som känns bäst för dig, att eller låta det komma ut ifrån hjärtat. Och sen när du ändå sitter där och andas, när du känner att nu räcker det för idag, sitt gärna en stund till och låt ditt ljus skina. Jag brukar föreställa mig att jag har jorden i mina händer. Och sänd ljus och kärlek till Moder Jord. För hon behöver det verkligen nu. Hon behöver all hjälp hon kan få. Och det är på det sättet vi alla ska hjälpas åt. Att höja våra egna frekvenser. Och hjälpa Moder Jord så att hon kan höja sina frekvenser. Så ta några minuter, 5-10 minuter, om inte längre, när du ändå sitter och har gjort din egen andning, att ge lite kärlek och ljus till Moder Jord också och hjälp till i den kollektiva uppstigningsprocessen. Det var mitt svar till dig, Per, men jag är säker på att det finns fler som har nytta av det här och är intresserade av den här tekniken, åtminstone vill prova. Jag hoppas att svaret hjälper dig och att er allihopa, och att ni använder det. För det är effektivt att andas in ljus
Men den här gången var det då både från kärnan ifrån moderjord och ifrån kärnan ifrån centralsolen. Som möts i hjärtat och så andas man ut allt skräp. Ha det gott. Hej då.